och O all sökning i sökorden. Utan bra sökord är det svårt att hitta rätt. Här kommer några tips som du kan ha nytta av. Börja med en problemformulering och gör klart för dig vad du söker efter. Skaffa dig en överblick över ämnesområdet genom olika uppslagsverk, ordböcker, lexikon eller googla ditt ämne. Fundera över vilka ord och begrepp som är relevanta och vilka som används inom ämnesområdet. Till din hjälp finns en länk på UBs webbplats till olika uppslagsverk och ordböcker. Du kan också använda dig av Ämnesguiden för ditt ämne för att hitta uppslagsverk och lexikon. Försök att hitta synonymer till dina ord och begrepp. Fundera över om orden begreppen är vardagligt språk eller mer av än fackspråk eller ett akademiskt språkbruk. Ta också ställning till om det är slangord, modord eller kanske nya ord som inte är så etablerade ännu. Ibland är det okej okay att använda förkortningar och ibland är det bättre att skriva ut orden och begreppen i klartext. Du får pröva. Du måste översätta dina sökord begrepp till engelska. För Det vanligaste språket att publicera sin forskning på är engelska och för att hitta den typen av material behöver du använda dina sökorden på engelska. Tänk också på att en del uttryck kan skilja sig, skilja sig åt beroende av om det är brittisk eller amerikansk engelska. När du har hittat en bok eller en artikel som är användbar kan du söka upp den i en databas och använda dig av deras information om just den boken eller artikeln. För Material som läggs in i databasen förses med ord eller begrepp som beskriver materialets innehåll. De här orden brukar kallas för ämnesord, keywords, nyckelord eller deskriptorer. Orden är antingen fritt valda, genereras automatiskt eller väljs från en kontrollerad vokabulär, en så kallad thesaurus, en lista med ord och begrepp som respektive databasproducent ibland sammanställer. Det kan också vara författaren själv som har valt ut orden för att beskriva innehållet i sitt material.